Tjena, tjena allsammans, whiplashen är jag med en ny video. Och idag ska vi säga till lite tisdvägg. Jag har hittat Nalle, en arbetarnalle här på banan Sovirgen. Tror jag det uttalas, inte säker. Men ja, ska jag visa den. Den är här inne i hans lilla arbetsrum. Har han en liten mugg, en liten arbetshatt. Och så en typ en stjärna och jag får med att brukar råda på dem. Och så en arbetartelefon. Man kan, det ser ju inte ut som man kan skjuta sönder glaset eller något. Men om du skjuter, till exempel så tror jag va. Så räknas det, nu vill min mamma att jag kommer. Men ni kan hålla på att skjuta så här, så räknas det som ett träff, ni ser. Ja, det syns i nästa video här då.